Hej, en ask gul blend, tack. Va? Ja, en ask gul blend, tack. Nej, varför säger du så? Va? Vad är det frågan om? Ja, alltså, du har ju kommit in här som kund. Då får du faktiskt ta lite ansvar för det också. Vad snackar du? Ja, i och med att du kommer in här och börjar prata med mig så har vi ju skapat en viss relation, kan man säga. Och då tycker jag ju att där ska ju du ta din del i våran relation här. Mm. Alltså du, jag skulle bara vilja ha ett paket. Kan du? När du säger så tänker jag så här. Varför säger du det? Vad är det som ligger bakom egentligen? Vad menar du när du säger så? Att jag är förbannat röksugen, så kan du plocka hit ett paket nu, är du gullig? Mm. Vad heter du? Jag har ställt bilen på handikappsparkeringen här ute, så jag känner mig en aning stressad. Ja, okej. Vad heter du? Lotta. Mm-hmm. Lotta. Kära lilla Lotta. Jag tror att du är inte riktigt klar över din kvinnoroll. Alltså, jag åker på p-böter snart om inte du ger mig ett paket. Nu. Du vill inte heta Lotta. Du vill heta Luddo, vara en kille. Kan du sluta och snacka skit och ge mig ett paket nu? Nu känner jag de manliga hormonerna sprutar här. Och men för helvete, kan du sluta snacka skit och ge mig ett paket med sig? Kan du ge mig ciggen? Åh, det vibrerar. Jesus, du vill ha en man. Alltså, jag känner mig en aning stressad här ute. För jag åker snart på p-böter, så kan du ge mig ett paket? Kan du bara ge mig ett paket? Jag känner att du är jättearg nu. För helvete, kan du... En ask gul blend, vad är det du inte förstår? En ask... Nej, nu, jag skiter i det här. Hallå, där är det du som har parkerat på handikappsplatsen. Det blir 500 kronor i böter. Och så flyttar du bilen genast. Fy fan. Tråkigt. Fitta, mycket bra. Herregud. Ja, det var den 50 idag. Hur mår du din del? Det var det bästa.